Och idag ska jag bygga Roblox galnaste, coolaste, lyxigaste vattenrutschkana. Och vi ska självklart överraska Tommy med den. Nu finns äntligen min alldeles egna Team Yume-tröja på pandai.se. Så hur gör man egentligen om man vill göra den coolaste, lyxigaste, häftigaste kanan? Jo, man kanske inte ska bygga den här simpla varianten. Nej, den är för blekfisar. Nu ska vi verkligen ta och bygga högsta, alltså högre än någonsin. Det kommer bli som en femvåningshus, så hög rutschkana ska vi bygga. Om man ska börja någonstans så lär vi vara på höjden. Så här uppe börjar vi med våran platå. Vi börjar med en liten snäll åk här. Vi åker bara rakt över. Det ska ju vara en lång kana den här, så att det är klart att vi måste liksom göra den lång också. Vi kan inte dyka rakt ner i vattnet på en gång, för då blir den ju superkort ju. Ja, vet ni, vi kanske bygger den här som är superlång, och så bygger vi en som är typ fritt fall. Det kommer bli så bra och Tommy kommer bli så överraskad över det här. Nästa steg ska vi absolut göra en liten sån här rund. Så att vi blir lite åksjuka, eller Tommy ska bli åksjuk. Han kanske till och med blir så åksjuk så han trillar på skallen. Men får se. Wow! Okej. Det här blir så bra. Hur många snurrar ska vi göra? Ska vi göra en till? Innan det här händer någonting annat. Så. Där. Perfekt. Nu tycker jag att det ska bli lite rakt igen. Okej, jag tror inte vi kommer ha farten att kunna göra en loop. Men det hade varit coolt. Alltså, det här kommer bli helt galet. Det är så lång redan. Och så kommer vi bygga en till efter den här. Wow, vilken sväng. Den här kommer ju verkligen kittlas i magen. Okej, jag ska erkänna. Jag har byggt lite hemlighet. Jo, det är nämligen så att nu har jag byggt klart det här vattenlandet. Och det bästa av allt är att vi kan bygga hur mycket mera rutschkanor som helst. Men nu tycker jag att vi bjuder in Tommy till servern och överraskar honom. Alltså Yume, kan jag få kolla någon gång eller? Ja, men gör det då. Nu får du ta dig. Vad är det här Yume? What? Ja, men, jag byggde det här för att överraska dig. Jag vet att du älskar att åka vattenrutschkanor. Ja, en överraskning i vattenräkars bananer. Du har inte tänkt på din vattenräkning sen, eller? Det här har kostat en del att fylla. Jo, det är sant. Men nu vill jag ju åka, Yume. Ja, men det är klart vi ska. Kom, det är hit vi ska. Kan du inte simma, eller? Nej, jag tog på mig den här badringen för jag visste ju att det hade någonting med vatten att göra. Jag fattar. Men du får ju öva och simma nu i sommar så att det går bra för dig. Ja, det är klart. Okej, ska vi upp för den här raka bajsaren först eller? Om du börjar så kommer jag efter. Okej. Oh my god! Vilken ska vi välja? Exakt, vi har den gula som är rackars bananer fritt fall. En ypplet fin färg om jag får säga det själv. Eller så har vi den lila som är berg- och dalbanan hoppa och studs. What? Det är alltså en kombination mellan berg- och dalbana och vattenrutschkana. Okej. Ska jag börja med den eller? Men gör det vet jag. Okej. All right. Du lovar att det inte är någon prank eller så att jag ramlar ner eller? Nej, det är ingen prank. Vi ska bara kul nu. Okej, bara kul. Nu ska vi se. Wow, jag kan se mitt hus härifrån, Yume! Ja, det kan du! What? Gå igenom med mig! Kommer du? Yume! Yume! Vad är det? Det där var så rackars kul! Jag kommer efter! Jag gör det! Det bästa är att man kan se hela Bloxburg härifrån. Nej. Nu kommer det till läskiga. Det kiklas i magen. Nej, det är till kurvan här också. Här står jag ju med. Wow. Det var så roligt. Så räckligt bra, Yume. Vad är det som händer?
Tommy! Jag blåste bara iväg lite grann. Så, nu är jag normal igen. Men du, vad ska vi åka för Bergedalbanan nu? Ja, men vi borde ju testa den gula. Okej, ska vi ta den gula? Om jag ska vara ärlig så vet jag inte om jag vågar ta den. Ja, men det gör ju med. Jag lovar dig. Är du säker? Det ser jättemesig ut jämfört med den första. Eller vänta, ska den nu? Den är ganska brant i slutet. Ja, exakt. Det är därför jag är lite rädd för sånt där när det blir lite för extremt. Men Tommy, du klarar det. Jag vet inte, Jimmy. Jo, du kommer klara det här. Jättegalant. Okej, okay. Vad tycker ni som tittar? Ska vi prova den eller ska vi riva den? Vadå riva den? Det är klart vi ska prova den. Alla har ju väntat på det här nu. Jimmy, jag har bara en konstig fråga nu. Ser du upp i himlen dit jag kollar nu? Upp i himlen, en bit, upp mot kullen. Ser du att det är något svart i himlen där? Jag vet, jag har sett den hela dagen. Jag vet inte vad det är. Är det en drönare? Kan det vara någon som övervakar oss här? Det kan vara så. Jag vet, har ingen aning. Om vi går upp här så borde vi kunna se lite bättre. Ja. Alltså jag funderar på det där själv hela dagen. Okej, jag ser den inte längre. Jo, den är precis vid berget. Ja, där ja! Vad är det där för skumt egentligen? Ja, jag vet inte alls, men om ni vet som tittar så skriv i kommentarsfältet. Vad tror ni att det där är? Ja! Okej, nu är det din tur. Nu får du inte liksom komma med någon mer undanflykt, Tommy. Nej, men Jimmy, jag tycker du kan väl absolut åka först, va? Nej, det är du som ska åka först. Men då har inte du provåkt den här än? Nej, det har jag inte. Jag väntar på dig. Så jag är liksom försökskaninen? Innan alla följare får åka den. Ja, okej då. Åk nu. Åk. Oh. Jag sitter fram emot det här. Aj. Det var ganska grunt här, Jimmy. Ja, hur gick det? Ja, det var väldigt grunt. Okej, jag testar den också då. Okej, jag tar emot dig. Okej, ja, det är lite grunt här. Ja, det måste du fixa till. Racket bananer. Men du, är det lugnt om jag tar in här på hotell eller? Att jag ligger och chillar lite grann resten av kvällen? Absolut, får du göra det, Tommy. Det är så varmt och soligt och snart är det sommarlov också. Det är så rackars härligt. Tommy? Alltså, jag tror han har somnat. Det var för mycket ruskaner för honom. Ni får ha det så himla bra och vi syns i en ny video snart igen. Hej då!